Hej, jag heter Erika Schelin och jobbar med evenemang och utbildning här på VentureCap. Och hör gärna av dig till mig om du vill veta mer kring vår kurs Affärsplanering för tillväxtföretag på 7,5 högskolepoäng. Och du får gärna höra av dig till mig om du vill veta mer kring våra inspirerande evenemang. Vi anordnar prisutdelningar, entreprenörskvällar för kvinnor och mycket annat. Och VentureCap ger dig bra möjligheter till utbildning kring affärsplanering och entreprenörskap. Och via vår kurs så får du genom föreläsningar och workshops tillfälle att lära dig mer kring försäljning, finansiering, marknadsplanering och andra delar på vägen till en affärsplan och ett företag. Och på köpet så får du även tillfälle att träffa många intressanta föreläsare och människor som liksom du bär på en affärsidé.